Tjena, vi ska prata straffmätning. Och det här ordet är väldigt bra. Straff har vi ju pratat om här nu, vad det är för någonting. Och mätning, ja, att man mäter hur långt någonting är kan man ju tänka sig. Man mäter hur allvarligt någonting är, hur grovt någonting är, hur, ja, i det här fallet straffets tyngd mäter man via lite olika faktorer och parametrar som vi kommer att prata om här. Utgångspunkten i, nu lyckades jag inte klicka fram här, så utgångspunkten är varför vi ska göra en straffmätning. Okej, backa bandet ännu lite till så här. Vi har konstaterat, vi måste börja med det någonstans, att vi konstaterar att en person är skyldig till ett visst brott och vi har kunnat lokalisera brottet i svensk strafflagstiftning. Då finns det ju, för varje brott finns det ju en straffskala. Och det här framgår 29.1 i brottsbalk att det ska finnas en sån här straffskala. Och att det just är en skala indikerar ju att det finns mindre allvarliga och mer allvarliga varianter av just det här brottet. Annars hade vi bara behövt en viss, det här brottet ger alltid 6 månaders fängelse. Det här brottet ger alltid böter. Det här brottet ger böter på 10 000 kronor. Det här brottet ger alltid 10 års fängelse. Och så är det ju inte, utan brotten har en straffskala. Och dessutom så är ju de olika brotten värda olika mycket, såklart. Men vi använder straffmätningen framförallt för att hitta rätt på straffskalan inom ett brotts straffskala då. Det här med att vi har den här bestämmelsen i 29.1, det pratar jag om i en annan del av mina lektionsserier som har ganska gamla anor det här. Det här är en gammal tanke, om en 1700-tals tanke om att det ska finnas en relation mellan brottets allvar och straffets allvar. Längre tillbaka i tiden så kan man säga att vi hade ganska grymma straff för ganska lindrig brottslighet, eller som idag kanske inte är brottslighet överhuvudtaget. Men under 1700-talet så växte det fram en tanke om proportionalitet, och det här är ett exempel på det, liksom, att straffet ska stå i proportion till brottet då. Så 29.1, där har vi liksom tanken om att det ska göras en straffmätning. Sen har vi andra stycket där i 29.1, 29 kapitlets första paragraf i brottsbalkens andra stycke här då. Så har vi lite luddiga formuleringar. Vid bedömning ska särskilt beaktas bland annat en skada, kränkning eller fara som gärningen har orsakat, och gärningspersonens insikt om detsamma samt gärningspersonens avsikter och motiv. Och man kan säga att det här är någon slags luddig öppningsparagraf för vad som komma skall i det här kapitlet. För det här kapitlet innehåller mer detaljer då kring vad de här olika sakerna betyder. Skada, ja, men det kan vi väl tänka oss i för sig, att det är ganska logiskt att tänka sig att misshandelsbrottet har flera olika grader. Vi har ringa, vi har normalgrad, vi har grov och vi har synnerligen grov. Och det är klart att det finns en skillnad på en kroppsskada till exempel på de här 4 nivåerna. Det finns ju en stor skillnad liksom från en örfil här till att bryta nacken på någon så den är förlamad för resten av livet. Det kan vi ju förstå, för det, och det är också dessutom olika brott då. Men även inom då normalgrad i misshandel till exempel, så kan man ju säga att det finns en grad. En skada kan ju vara mer eller mindre allvarlig, trots att den landar inom samma brottsrubricering då, normalgrad i misshandel till exempel. Och samma sak är det ju med andra brott, allmänfarliga brott eller sådär. De kan ju också vara mer eller mindre farliga. Motivet bakom ett brott kan vara mer eller mindre betungande för den som har begått brottet. Alltså det kan vara ett riktigt skitilla avsikt och motiv. Och det kommer vi titta på här, vad det finns för sådana avsikter och motiv som ska göra liksom att det anses mer klandervärt. Liksom. Så det här är egentligen mest bara en introduktion in i resten av kapitlet. Här finns i 30 kapitlet en annan sak som är otroligt viktig när det gäller det här, och det är en tanke om en allvarlighetstrappa vad gäller straffen eller påföljderna. Och här står det att fängelse är en svårare eller då strängare påföljd än villkorlig dom och skyddstillsyn. Och det här kommer vi prata om, eller pratar vi om i separata delar i den här lektionsserien, om de här olika påföljderna då. Men villkorlig dom och skyddstillsyn är ju alternativ till fängelse, och med det här vill man då säga att
Ja, men gör man en straffmätning och kommer fram till att det här brottet har väldigt högt straffvärde, då kan vi inte välja en påföljd som inte har så mycket tyngd i sig, utan då kanske det bara är fängelse som gäller. Så att straffmätningen blir även viktig ibland för val av påföljd faktiskt, som vi pratar om i andra delar i den här lektionsserien. Vi utgår från två supercentrala begrepp i straffmätningen, nämligen försvårande omständigheter och förmildrande omständigheter. Och man kan illustrera det med någon slags våg så här, tänker jag. Att om man har mycket försvårande omständigheter så tippar den här tippbrädan, vågen, vad det nu heter, gungbräda kan man, om man är lite lekaktigt lagd, då tippar den ner här mot en strängare påföljd. Är det däremot mycket förmildrande omständigheter som vi ska prata om här, då tippar den ner lite grann mot en mildare påföljd istället. Så att det är ju straffmätningen då, från det milda till det stränga straffet kan man säga. Den här bilden kommer återkomma här lite grann. Vi börjar med försvårande omständigheter. Och då finns de flesta i 29.2. Där finns de framförallt de försvårande omständigheterna. Och då är detta några exempel nu som jag ska ta upp här. Om den tilltalade avsett att orsaka allvarligare följd än den som uppstod. Det här står i första punkten i 29.2. Alltså, ville jag skada fler men misslyckades, så är det liksom en försvårande omständighet. Ville jag skada den jag slog ännu mer, men jag misslyckades, då ska det också liksom vara försvårande för mig. Avsåg jag att branden skulle... vänta lite. Då kom jag av med lite här när telefonen ringde. Men i alla fall, jag tror ni fattar grejen med den här första punkten. Den är inte jättesvår, kanske. Jag kanske var mitt i mening som jag inte avslutade nu, men det får vi leva med. Om jag visat stor hänsynslöshet, då kan man tänka väl då, all brottslighet är väl hänsynslös? Ja, fast mer eller mindre skulle jag väl säga. Det finns till och med brottslighet som kanske inte är så hänsynslös. Man kan argumentera för, och det kommer vi in på här med förmildrande omständigheter sen, att man kanske har varit hänsynsfull snarare än hänsynslös. Men har jag liksom riktat in min brottslighet på någon som inte kan försvara sig eller skydda sig, eller har jag utnyttjat en viss position som gjort att jag har varit hänsynslös? Ja, tangerar varandra lite olika punkter här. Men om jag har varit särskilt hänsynslös i mitt agerande. Jag har ett allmänfarligt brott till exempel. Att det kan ju vara, ja, men det här var ju fruktansvärt hänsynslöst. Här skulle ju 1000 människor kunna stryka med när du eldade det här. Ja, mordbranden, som så här, den kan ju vara mer eller mindre hänsynsfull eller mer eller mindre hänsynslös kan man säga. Och ju mer hänsynslöshet som finns med i, desto mer försvårande blir det då. Ja, här är faktiskt en ny, eller punkten är inte ny, men den är ändrad. Man har lagt till en sak här i år 2023 när jag spelar in det här. Man har lagt till att man har utnyttjat ett numerärt överläge. Och det ligger lite grann i linje med den politik som har förts här, att rikta in sig mot gängkriminalitet. Alltså att man har, om man använder att man är överlägsen motparten i antal, så är det försvårande. Eller att man, ja, och det är då det nya. De här andra grejerna här med att man utnyttjar någons skyddslösa ställning eller svårighet att värja sig, alltså skydda sig då, det har funnits med sedan tidigare också. Vi kan titta lite på hela lagtexten här sen, för den kan man se att det är rätt mycket som är uppdaterat här. Ja, lite grann var jag inne på det innan, och det finns en egen punkt för det här med att man utnyttjar en särskild ställning man har. Säg att jag har ett förtroendeuppdrag och så utnyttjar jag det förtroendeuppdraget till att begå brott. Då ska det vara försvårande. En chef till exempel som utnyttjar att man har en makt relation över sina anställda skulle kunna vara en sån här grej. Att man begår brottslighet mot de anställda då skulle kunna ses som ett sånt här. Eller att man har fått ett särskilt förtroendeuppdrag som sagt. En sak som kom in för några år sedan var det här med hedersmotiv. Det finns ju i svensk lagstiftning inget särskilt hedersbrott. Heder, alltså
tänker man ju oftast på någon slags kulturell betonad hederskontext, liksom att jag begår ett brott för att upprätta släktens heder eller vad det kan vara för heder då. Och det finns inga särskilda brott för det. Däremot så är det då, det är ju då de vanliga brotten. Säg att jag mördar någon med ett motiv om att upprätthålla heder. Då begår jag brottet mord. Och sen så är det med hedersmotiv så blir det då en försvårande omständighet som gör att jag då ska få en strängare påföljd. Så därför har man kanske tyckt lite grann ibland att det inte behövs något särskilt hedersbrott. Det finns någon som argumenterar för det, men det är i alla fall en försvårande omständighet. Den är i 10:e punkten i 29.2. Sen har vi lite på andra ställen också som inte nödvändigtvis kallas för försvårande omständigheter, men som är en försvårande omständighet kan man säga. Och det är om man har begått brott tidigare. Alltså återfall i brottslighet ses som alltså i praktiken ses det som en försvårande omständighet. Och leder till att man kan få en strängare påföljd nästa gång då. Och det här framgår av 29.4 och 34, så det är utspritt på två olika ställen i lagtexten. Det här. Innan vi går vidare där så kanske vi kan titta lite grann på 29. Det som jag sa där bara var ändrat. Så ni, kan vi 29.2. Ni ser så här, om ni läser lagen via riksdagen.se så kan man se att när någonting upphör att gälla. Och då kan vi ju se här att nu är det ju efter 23.08.01, för nu är det 23.09.08. Så då kan man säga att då har det här trätt i kraft istället då. Och här har vi då till exempel den här numerära överläget som finns här. Det har också lagts till en 11:e punkt som jag inte hade med i mitt presentationsmaterial eller någonting om. Men om man riktar in sig mot personer som är viktiga för liksom det fria ordet, för fri åsiktsbildning och sådär, alltså journalister framförallt, så kan det också ses som försvårande. Att man försöker hota en journalist till exempel, eller man begår något våldsbrott mot en journalist i syfte att skrämma och tysta och sådär, då ska det ses som en försvårande omständighet. En annan paragraf som faktiskt är helt ny nu, det är 22a-paragrafen. Då har man lagt in en paragraf mellan 29.2 och 29.3, så har man lagt in 29.2a-paragrafen. Det kan vi också se här på SFS-numret att det är infört under 2023. Och den ska vi titta lite på här. Det kallas för synnerligen försvårande omständigheter, och det här fanns inte alls tidigare då. Så att nu finns det någonting som heter synnerligen försvårande omständigheter. Och här, även här ser vi liksom en tydlig politisk tendens i att man pratar om att komma åt den grovt kriminella organiserade miljön som ofta använder skjutvapen och sprängämnen för att tysta eller skrämma eller sådär. Och därför så har man då skrivit, om den tilltalade har använt skjutvapen eller sprängämnen på allmän plats där människor brukar samlas. Så då ska det, ja, det är ju kanske ett brott som skulle kunna, ja men vi tar allmänfarlig ödeläggelse. Säg att jag spränger av en sprängladdning i ett tätbebyggt område. Allmänfarlig ödeläggelse kanske det skulle kunna vara. Eller jag orsakar, ja, nej men vi tar det som ett exempel. Gör jag det då liksom i på en plats där det är extra stor risk för att människor kommer till skada, eller skjuter jag med ett skjutvapen, försöker jag döda någon mitt ute i skogen där det inte är någon annan som kan komma till skada, då är det ju allvarligt i sig såklart, försök till mord. Men gör jag samma sak inne på ett torg fullt med människor, så ska det då ses som en försvårande omständighet. Så där finns en skillnad då mellan de två platserna. Och det här ligger också i tiden då med att få bukt med liksom skjutningar i öppen miljö. Liksom på så. Som vi har haft problem med ett tag nu. Och en annan punkt här är att som också tydligt riktar in sig på grupperingar och gängkonflikter och nätverkskonflikter och sådär. Om det är så att man har haft ett syfte med att framkalla en konflikt mellan grupper.
där vapen används, står det. Och det är bara häromdagen så hade vi en skjutning där det är ganska tydligt att man har riktat in sig på en anhörig till en gängkriminell. Där ju såklart syftet är att på något sätt påverka en pågående konflikt. Och då ska det ses som en synnerligen försvårande omständighet från och med i år då. Yes, en liten bild hur det kan gestaltas det här med försvårande omständigheter. Och det är den där bilden jag hade innan med gungbrädan eller vågen eller vad vi kallar det. Har vi till exempel ett hedersmotiv så trycker det ner den här sidan lite grann så att vi får en lite strängare påföljd. Sen kan ju det vägas upp av förmildrande omständigheter såklart på andra sidan. Men ja, finns det bara försvårande omständigheter, ja, men då ska det peka mot den högre nivån på straffskalan. Liksom. Vi ska titta på förmildrande omständigheter och där finns också någon slags grundinställning i svensk straffrätt att man ska helst inte sätta människor i fängelse utan vi ska helst välja andra påföljder. Så att jag la in den här för det har egentligen inte så mycket med förmildrande omständigheter att göra. Kanske blev lite förvirrande att det hamnade under den rubriken, men det är liksom vi ska leta efter, domstol ska liksom leta efter anledningar att inte döma ut fängelsestraff. Och delvis så är det de här förmildrande omständigheterna då som ska ses som sådana. Exempel på det, vi är i 29.3, 29 kapitlet 3 paragraf. Om brottet föranleds av annans uppenbart kränkande beteende. Om man säger att du trakasserar mig i flera år och hotar och dödar mig och så här, och så till slut så dödar jag dig. Det var ett dåligt exempel. Vi säger tvärtom istället att det är du som dödar mig så blir det inte lika läskigt. Eller ja, för mig blir det det. Strunt samma. Ni fattar nog exakt vad jag menar. Dels så kan ju det göra att det blir ett helt annat brott. Det har vi ju pratat om med att det kan vara dråp istället för mord. Om man har mycket sådana förmildrande omständigheter. Så att där kan det ju påverka rubriceringen. Men det kan också påverka inom ett respektive brott då. Då är det så att då ska man få lite mildare påföljd om man har agerat efter någon annans uppenbart kränkande beteende. Oj, shit. Det var en rörig inspelning det här med telefon som ringde. Det var min son så jag var tvungen att. Jag trodde jag hade missat hans frisörtid som vi ska till. Det är ni inte intresserade av. Om den tilltalades förmåga att inse gärningens innebörd påverkas av psykisk störning. Även här kan man ju tänka sig att man kan få två helt olika påföljder. Det är också en annan del av den här lektionsserien. Att man kan ju bli dömd till rättspsykiatrisk vård till exempel. Men även om du inte blir dömd till rättspsykiatrisk vård så kan du få en mildare påföljd om det är så att du lider av en psykisk störning som gör att du har svårt att inse liksom, konsekvenserna av ditt agerande eller så. Tredje punkten, här är vi inne på det här med medkänsla som jag var inne lite grann på innan, att det kan finnas mer eller mindre hänsynslösa brott, att det kan till och med vara så att det finns brott som är hänsynsfulla ibland. Alltså att jag hjälper någon som är i nöd och då begår jag ett brott samtidigt till exempel. Och då kan man ju helt undgå straff enligt nödbestämmelser eller nödvärnsbestämmelser eller någonting sånt. Men även om man inte gör det utan man faktiskt ska få ett straff, man ska dömas för ett brott, så kan det vara då att någonting som ses som förmildrande. Även här kan man ju säga att man kan gå från ett brott till ett annat. Om jag hjälper en nära anhörig till exempel att avsluta sitt liv som lever med svåra smärtor och svår sjukdomsbild och som önskar att avsluta sitt eget liv så är det brottsligt. Man får inte uppsåtligen döda någon annan människa, men om jag gör det så kanske jag inte döms för mord utan för dråp i så fall. Och är det så att man tycker att det här var så mycket stark medkänsla bakom det här så kan man få väldigt lite straff faktiskt för ett sånt brott. Inte alltid, men det har hänt att man utdömer väldigt lågt straff. För att då dessutom så ses det då som en förmildrande omständighet. Och finns det dessutom andra förmildrande omständigheter så kanske det inte blir ett så allvarligt brott till slut när man har gjort straffmätningen. Hög ålder eller dålig hälsa, ja, det säger sig självt. Då kan det också ses som en förmildrande omständighet.
Kanske, alltså det säger sig självt, jag menar att man förstår vad det betyder kanske, men man kan ju fundera på om det är vettigt eller inte. Allt det här kan man ju fundera på om det är vettigt eller inte i relation till det här som jag började med att prata om proportionalitet. För att jag menar, om jag begår ett brott och du begår ett brott, samma effekt uppstår av brottet, ja då borde ju det generera samma straff. Om man tänker att brottet ska liksom stå i proportion till straffet, eller straffet ska stå i proportion till brottet. Men här har vi ju saker som gör att samma effekt av ett brott till exempel inte alltid leder till samma resultat vad gäller straffrättslig påföljd. Så att det går ju att argumentera mot det här om man skulle vilja det. Här står det 29.5, ser ni det? Det är egentligen så att det brukar inte kallas för förmildrande omständigheter 29.5 utan billighetsskäl. Men jag väljer att lägga in det här under för att det funkar på ungefär samma sätt. Det är lite tekniskt svårt och jag kan inte exakt faktiskt vad skillnaderna är. Jag har försökt lära mig, men jag tycker inte det är så himla viktigt, utan det leder någonstans i alla fall till att man i straffmätningen kommer fram till ett lite lägre straffvärde eller lite högre straffvärde på de försvårande omständigheterna då. Här kan också till exempel läggas in att man medverkar till brottets uppklarning. Framförallt genom att man överlämnar sig till polisen. Jag tror man har ändrat den här paragrafen lite grann så att man har fokuserat mycket på det här med att om man frivilligt överlämnar sig så ska det ses som en sån här förmildrande omständighet då. En sak som är ganska ny är det, jag tror den var från 2022. Ska vi titta på det? Jag ska snart sluta. Jag har pratat jättemycket här, men vi ska se, vad sa vi att vi var för någonstans? Vi var i 29.5.2a. Nej, 29.5a. Där, andra stycket. Vi ska se, ja, från 2022, ja, precis. Det, här handlar det om att man kan då utöver brottets straffvärde, så det är därför det här egentligen ligger lite utanför det här med förmildrande försvårande omständigheter. Men det får typ samma effekt, så jag brukar förenkla och säga att det handlar om straffmätningen och förmildrande försvårande omständigheter. Men här har vi ett stycke som kom in när vi införde de så kallade kronvittnena. Har du med det begreppet här också, ett kronvittnessystem. Alltså att om jag tjallar på någon annan, alltså jag är misstänkt för ett brott och så säger jag att jag har info om den där som har gjort ett mycket allvarligt brott och jag kan lämna uppgifter som gör att ni kan fälla den personen. Då kan man få lite lägre straff själv, kallas för någon slags kronvittnessystem. Sen så, ja, och det här är lite omdebatterat om det är bra eller dåligt. Men det här är ett sätt att få in kronvittnessystemet. Jag vet inte om man menar att man har fört in det fullt ut eller inte, men det får ju i alla fall den typen av effekt att vittnen som lämnar uppgifter om annans grova brottslighet kan få lite lägre straff själv då. Mm. Ja, gungbrädan, vågen, tippa ner här borta på förmildrande omständigheter. Till exempel, ja, medmänsklig medkänsla. Blir det lite förmildrande. Och sen så är det så här, man plussar på och drar ifrån här och så blir det liksom någon slags, ja, är det mycket försvårande så blir det liksom lite på den övre delen av straffskalan och blir det, finns det mycket förmildrande så kanske det blir på andra. Och sen så vet vi att det finns andra faktorer som styr det här också, som vi pratar om i separata delar här, som ungdomsreduktion till exempel, att vissa ungdomar i vissa situationer får lite rabatt eller så. Och begår man många brott så kan det också ge lite rabatt. Så. Ja. Vilket i sig är lite paradoxalt med tanke på, och det är om man begår många brott och döms för dem samtidigt så kan man få lite rabatt på de andra brotten. Men döms jag för ett brott nu och sen ett brott sen och sen ett brott sen, då ses det istället som en försvårande omständighet som vi har sett här och så leder till hårdare straff. Men den diskussionen tar vi inte nu. Ja, det blev en lite rörig inspelning här, men den får duga. Hej!